äntligen Halloween. Alice, vet du vad det här betyder? Ja, det vet jag. Gratis godis. Vad ska jag ha på mig? Inte vet jag. Här har jag en fin dräkt. Den är inte alls fin. Vadå, har du problem med den eller? Den är inte läskig, så den blir inget bra. Men då måste vi beställa en dräkt istället. Då kör vi på din idé. Jaha. Vilma, jag har gått igenom alla Halloween-dräktssidor och jag tror jag har hittat den perfekta. Men tar det inte flera dagar för Halloween-dräkten att komma fram? Nej, det är lugnt. Jag tar bara expressleverans. Okej. Det här ser väl bra ut? Ja, det blir väl helt perfekt. Ska vi gå ut? Ja. Men tjenare. Vi ser godis. Ja. Får väl ge lite godis. Det ordnar vi. Jag hade bara clementiner då. Men det får väl funka. Nej, än. Jag får ta hur många jag vill. Nej. Du vet att jag är pensionär. Jag har inte hur mycket pengar som helst. Så det ska räcka till alla. Ja, det förstår ja, vi. Det förstår vi. Ja. Nej. Jag får ta hur många jag vill. Undrar hur mycket godis var nu? Jag vet faktiskt inte. Oj! Kan du hjälpa mig att plocka upp? Nej, det var du som spillde ut det. Men på riktigt alltså. Om du frågar snällt. Alltså du är helt otrolig, kan du inte bara hjälpa till? Nej, fråga snällt istället. Snälla, kan du hjälpa mig? Nej, jag kan inte. Men du sa att du skulle hjälpa mig om jag frågade dig snällt. Nej, jag bad dig bara att fråga snällt. Alltså du är så egoistisk. Nej, det är jag inte. Du är det. Men om du hade tappat ditt godis skulle du ha sagt samma sak. Åh, du är helt otrolig.